Han spelar den vidare, Botheim. Gudjonsen skjuter! Han är 1-88 i matchminuten. Kanske Berg Jonsson snett inåt bakåt. Och så är bollen fri! Och så är bollen i mål! Och så gör han mål igen. Och det är 3-2, det är Gudjonsen som sätter det. Bra hörna och så är det nicken i mål. Här är mål igen, det är hattrick. Gudjonsen med nick den här gången.